Det var fast igår. Tequila shot! Min klänning Alex, den är borta! Oj. Idag är jag till Grekland. Med Alex. Jag orkar inte prata mer. Jag måste gå och spy. Oj. Så du? We feel like crap. Suck a dick. Oh fuck, oh fuck. Vart är den? Nej, jag måste släppa ut mitt hår. Jag ser ut som skräp. Nu ska jag äta äckligt och så ska vi dra. Hej då. Kommer alldeles strax för att kunna känna sig frisk. Nu ska vi ut och festa. Vi har anlänt till hotellet. Jennys första pina colada. Jag vet! Den är så jävla god. Bartenderna kom i alla fall fram. De frågade om vi var all inclusive. Ja, och vi bara, jag kommer inte ihåg oss från igår. God morgon. Klockan är 10. Vi filmade inte igår för vi ville typ såhär chilla bara och njuta. Men vad fan, ni får bara hänga med idag. Jag är lite bakis också. Ingen bakis. På pina colada. Jenny. Alex fixar pina coladas. Ja. Yes, work that ass. Work that ass, honey. For you, strawberry daiquiri for me. Hur nice. Hur gott! Kolla, vi råkade göra hål i marken ner i ett typ myrbo. Pissmyrbo. För det är röda myror, så jag antar att det är pissmyror. Eller? Va? Det finns en bartender som jobbar här. Som tydligen heter Dimitris då. Och det var han som frågade igår typ om vi hade all inclusive och om vårat rumsnummer, för han skulle typ så här, kolla vad vi hade för rum. Så att vi hade all inclusive. Den här snubben skrev till mig idag på Facebook Messenger. Han bara, vad fan skrev han? Oh, nej, först skickade han bara en vink såhär. Ja, först skickade han en vink och sen han bara så här: hej Jenny, jag tänker inte säga det på engelska för det kan vara han som sitter över oss alltså. You never know. Nej, men han skrev bara så här: hej Jenny, och så svarar jag inte för att alltså, vad ska jag svara? Och jag vet inte om han kan se att jag läste då, va? Nej. Då började han följa mig på Instagram och gilla mina senaste bilder typ. Och så skrev han till mig så här: hej Jenny, jag är the barman. I'm the barman, skrev han. Och jag var, what the fuck? Och jag vill inte svara. Det är så här. Det är obehagligt. Men han kan ju lika gärna lägga något i din drink typ för att på dig ikväll. Men jag tycker, alltså, tänker så här, han måste ha hittat mig genom våran bokning. Ja. Inte det olagligt? Nej, det är nog inte. Får man göra så då? Så här, att man går in på någons bokning för att kolla vad han heter och börjar följa dem på Instagram? Ja. Alltså det känns ju lite shady. Mm. Oh, jävlar vad läskigt. Vad det?
Nu sitter vi och ska sätta oss och äta. Och har du bränt i ansiktet? Jävligt, det där får du inte ha med. I will fucking kill you. Så nu så ska vi gå och äta på, vad heter det nu då? Morra. Please contact reception. What the fuck? Är vi sitter nu på den här asiatiska restaurangen. Jag har beställt in en pina colada. Vi har insett nu att det är en femrätters... Visst var det femrätters? Ja. En femrätters middag typ. Okej, så första rätten kom in här. Så ser den ut. Och här är Ali. Vegetarian, eller vegan är det till och med. Vegan till och med. Så det är lite sushi-rullar, det är någon... Vad det här nu är, quinoa, poke-grej. Någon grönsallad och en dumpling. Oh my god, jag ska äta sushi! Inne på andra pina coladan. Jag fick lax och friterad kyckling med sesamfrön och någon sås på. Och så fick vi in nudlar också. Hur smakar det? Okej, det här är någon squid. Det är ju bläckfisk, eller hur? Och sen har vi beef over here. Och sen så har vi, vad heter det? Fried rice. Jenny har alltså förstört toan. För att här får man ju absolut inte ens spola ner papper. Och vad har Jenny gjort? Typ 1 miljard gånger. Dagens planer är väl där. Precis där. Eller? Där. Ja. Baren är liksom där inne. Så där ska vi hänga. I discovered the spider. Alltså, Jenny ringde till receptionen och de ska skicka någon som kan ta den. Det var hur fan kom den dit? What the fuck? Det är säkert dens bo som är där. Men när den sitter där. Shit. Hi. Så vi har satt oss vid någon poolbars lunch, tror jag. Tjena sis! Tjena Gina! Snart har Jenny studenten och då ska jag åka till henne. Och vara med på min vlogg! Exakt! Jag kommer kanske filma lite också när du springer ut och grejer. Ah. Här är dagens middag från buffén. Alltså kolla, de hade musslor. Så gjorde en egen liten molfritt. Det här är pork belly. Jag antar att det är typ grismage då. Här har vi en vegetarian. Du har tagit pasta, tomatsås, vitlöksbröd. Nej, du tog inte det. Potatis. Ja, där är vitlöksbrödet. Pommes. Kolla vad fint det är! Mycket fint! Think about the spiders, they're not even there. What? We got together like mama lama lama, but then the ding ding dong, remember forever. Like shubab shubab. Good, we're gonna fall. My Jenny!
Ny dag, nya möjligheter. God morgon, fredag. Ikväll ska vi supa och dra ut. Här är dagens frukost. Två wannabe pannor och choklad. Ett pocherat ägg och en kalkon och ostmacka. Så här har vi dagens väder. Det har varit lite molnigt nu när vi varit här, men nu är det nästan helt klarblå himmel. Nu är det perfekt för bild. Perfekt för bild. Jag må ha leva ut i hundrade år. Jag visst ska ha leva ut i hundrade år. Men va? Vi har musik i öronen. Ja, det är så. We're not dumb. Ever. Ja, ögonkontakt då. Vi sitter där som två idioter bara. Bostig gillar sånt. Vi är kort bra. Men nu har vi kommit hem. I mina öron. Det låter som mina. Nu har vi kommit hem och vi ska gå och lägga oss och vi ses imorgon! Tjena, hallå, hej! Alex? Jag mår så jävla dåligt idag, hur mår du? Bra! Jag sitter ensam på rad! Och Alex hamnar ändå där! Whether it's your first flight or your 50th, do take a moment to look and listen as we talk you through the magic of flying. Klockan är två. Svensk tid. Och nu ska vi åka hemåt. Men först, nej, nu kör du helt fel. Här får vi inte köra egentligen. Nu ska vi åka hemåt. Men först ska vi köpa lite mat för vi är så jävla hungriga.